Tjena på er allihopa, hoppas det är bra med er. Jag ska flytta micken lite närmare här så det hörs bättre, grabbar. Så, ja, jag är intervjuredad idag, som tur var. Se ut och framma lite trä, tänkte jag. Jag fick ganska mycket, vad heter det? Jag fick ganska mycket scrap. Det är jävla som har byggt på min bas igen. Vem är då? Vad fan ska man... Är de här? Har de... What the fuck? De har byggt på. Jag vet inte vem som bor där, typ. Också. Jag vet inte varför de täcker igen för det där små psykon. Små psykopater. Tjena, Sofie. Sofie High Skill. Tjena på dig. Allt bra. Allt bra med dig. Hur är det med dig då? Hörs jag bra i micken eller? Eller ska jag höja sig till om det är för lågt? Eller för högt? Eller för lågt? För lågt? Vi börjar med... Den där blev raidad igår. Jag försökte kontra-raida men det går ju fan inte. Smyga sig fram. Av en större grupp. Gjorde mitt bästa. Jag kunde rädda den där killen. Ja, det tycker jag själv. Du ekar rätt mycket. Jag ska kolla upp det. Vänta, jag ska bara farma klart det här bara. Vänta, hur mycket har vi här då? Jag bor ganska i närheten av en ganska aktiv klanbas här så att jag får bara farma lite kortare perioder här. Det ekar rätt mycket. Jag ska kolla vad... För att det är väldigt olika vad jag har förstått med det där. Vissa tycker att det är bra, vissa andra tycker att det är jobbigt. Så att man får ta liksom prioritera vilka som är... I vilka som är liksom inne och titta liksom. Jag tar det här så går vi tillbaka. Oj, jag har inga pilar. What the fuck? Jag glömde ta bort, ta med mig pilar. Nu ska kolla. För först ska jag kolla så det stämmer. Oj! What the fuck? Varför låter det där för? Hur fan gjorde jag nu? Hallå, hallå, hallå? Den här micken som jag använder som är... Hallå, hallå, hallå? Vad fan blir det där jävla ljudet? Hallå, hallå, hallå? Det är alltid annars som låter klockan på alla gånger jag kollar. Jag vet inte vad det är som är... Vänta, är det någonting från... Om jag sänker lite då.
Varför ska det där börja komma nu då? Ljud. Mick. Det som är lite, det som är bra med Streamlab, det är att du kan ju, det finns mycket. Det finns lite mer att välja på. Hallå, hallå, hallå. Hallå, hallå. Vad konstigt. Om jag, vänta, om vi tar, om det är micken som gör det. Vad går den? Vi testar att starta om micken. Hallå, hallå. Så, kanske blir lite annorlunda nu då. Hallå, hallå. Hallå, hallå. Nu låter det bättre. Nu låter det bättre. Vad fan? Ah! Nu låter det mycket bättre. Jo, men jag vill inte att ni ska tycka att det är jobbigt. Men jag tror att jag har fixat det. Fan, min bas där. Det kan jag. Det ska sänka. Inte bra. Så. Man måste börja smälta metall. Ja, nu är det jävla lite bra. Jag startar om med själva micken bara. Det var det som gjorde det. Gås nog. Hur mycket sten har vi då? Ja, någorlunda. Någorlunda har vi. Vi får se om jag får plats med. Varför kan inte jag sätta dit den där? Har man gjort så att man inte kan? Lol. Lol. Ja, nu jävlar lät det bra. Jag vet, det har nog säkert med det där att jag startar om micken som gjorde det. Det var nog säkert därför. Så vi är lika bra. Ska gå ut och farma lite mer sten, tänkte jag. Jag behöver mat också. Hade vi inte mat någonstans? Det är inte. Tydligen inte. Vänta, vänta, vem psykot är som håller på och tar. Tänk dig folk som går igång på det här. Jag vet inte varför man, vad man får ut av det där. Så små narcissist grejer där. Jag måste fortsätta på min bas. Fortsätta bygga på den där. Ba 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 rom. Bom bom bo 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 bo. Du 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 du. Du, roll. Den där började kea. Jag ser, det är större klanen som bor i det här området. Oh, det är mat. Jag behövde maten. Jag ser.
Men jag vet inte varför de har byggt en bas här. Om det ska fungera som... Han har byggt lite där också. Alltså man blir så förvirrad ibland när man... För de där byggnaderna har varit ända sedan vipen. Jag ska gå tillbaka med här. Jag vet inte fan vilka som bor där typ. Fast nu fick jag lite mat ändå. Han kan ha någonting i trokuppen också. Fast, ja, den är okej, alltså det kan inte vara så mycket. Men tänker på det. Bom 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 bara bom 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 bom. Vänta, vad är detta? De här ska inte vara här. Du vet att jag inte ser dem. Vad är detta? Så skit. De där behöver jag också. Jag ska slänga, vilken... Är det nu? Och så var de där. Sen måste vi fortsätta på taket också. Building decaying. What the fuck? Tror den här killen har något mer? Den som höll på decay, jag tror inte att det är något speciellt kvar där. Men jag kan ju ha fel. Boys. Jag kan ju ha fel. Bam bara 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 bam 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 bara bara bam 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 bam. Vi måste göra ett lotrum också. Köra bombnedslag. Vet du vad? Vi slänger in allt det här så jag vet. Mat skulle vi också behöva. Eller vi har ju här. Vänta, what the fuck. Där borde jag få plats. Vilket jag fick. Nice. Jag ska försöka stabilisera min lilla toolcap. För den har väl lite lågt med grejer här. Så det är kanske det första halvtimmen här. Vi är tvungen att hålla på att återställa skiten. Vänta. LOL. Det där, vänta nu, va? Ja, jag blir räddad. What the fuck, vad är det där om? Det där är inte jag byggt. Eller jag har aldrig... Va? Var fan kom den ifrån? Okej... Okay. Det här spelet är skumt ibland alltså. Ba-bam. Ba-ra-bom-bom-bom. Nu är det... Om vi ska ha så här att vi... bygger en inner cirkel här.
Och sen på något sätt så måste vi kunna ta oss upp. Eller om vi ska bara ha det så här egentligen. Behöver jag ha mer egentligen? Är jag så? Typ så där bara. Bara snabbt. Så får vi sätta upp galler och sånt där skit sen. Men vänta, fan, vi måste ju ha någonstans att kunna ta sig upp. Mister, nu kommer inte ljudet upp här någon anledning. Jag har lärt den igång. Alltså jag vet inte vad det ibland. Nu verkar det som att det strular igen. Men Sivalski, tack för att du valde att följa nu. Även om jag inte. Jag såg att det kom upp, men jag hör inte när det plingar så här nu. Så det är någonting som, nu är det någonting som strular med systemet här. Ska se, har jag stängt av? Nej, ljud. Ljud är igång. Ja, det verkar vara sådär att det är strul nu. Med, ops. Så nu hör jag inte när ni trycker på. Det kommer, nu kommer inte ens upp någonting. Vänta om jag ska. Varför blir det så här för? Ta bort. Om jag så här då. Aktivera om skiten. Så. Nu vet. Därför är det bara en uppdatering som kom tidigare innan jag startade och gick online på spelet här. Som det kom upp. Bam bam bararam bam. Vänta, har jag rätt hitter nu? Ja, ja. Ja, nice. Det är så där man ibland när man sitter och streamar, ibland så fungerar ljudet, ibland fungerar det inte alls överhuvudtaget, så att jag vet inte riktigt vad det där beror på ibland. Vad fan ska vi göra nu då? Ska vi gå runt och farma skräp då? Det är ju typ det enda jag behöver just nu. Den där måste jag lära mig. Har vi någonting att slå med? De här är bra. Jag blev raidad tidigare under andra, eller det var nog första dagen jag blev raidad på Vipen, så att jag förlorade ganska mycket, men kom tillbaka ganska starkt ändå. Jag hade byggt upp lite på min bas och så här, så att jag är ganska nöjd ändå. Det var en sån här femmanaklan som gick om. De tänkte ju köra offline, men de visste, så kom jag tillbaka så höll de på att raida, så att jag hann ju liksom förebygga lite, men vad gör man mot en sån där större klan om man är solo liksom? Det blir ju svårt. Så kolla om den här klanen är raidad. Tyska jävla. Nej, vänta, är de raidade? Nej, de ser inte det.
De är ju skitskumma. Vänta, vad? LOL, vänta nu, har de raidat? Vad är här för bas? Okej. Roleplayer. Det kom upp nya baser, ja. Fan, är det för skumma basdesigner? De där har varit ända sedan, de var typ på wipe-dagen. De körde typ en halv dag på wipe-dagen, sen har de slutat spela. Ta bort det här så sig. Oj, på något sätt så bytte jag över till... ganska bra med att slå med om du ska ut och farma komponenter. Den brukar jag förbruka. Vi har de här elmast. Just det, så kolla om vad heter det? Då har vi flera, de där och sen har vi en till större klan här. Hoppas de har blivit raidade. Som är ganska, relativt ganska jobbiga att möta. No way! Åh, det laggar! Åh, fuck boy! Kamera. Vi farmar till 100 skräp, så går vi tillbaka. Hoodie. Lärde mig hooden. I don't know. Alltså vi har ju... Just det, skulle kunna dra till varuhuset. Jag har ju massa såna här jävla... Fucking... De här har jag några stycken av. Det skulle kunna dra till det där warehouse och recycla lite. Jo, oh, de har blivit raidade. De har blivit raidade. Fan, blir de här raidade? Det. Och där är raidtornet. Och sen är... Någon jävel som har varit och hittat all riktigt bra loot och så har de byggt den där basen där, antar jag. Kan kolla. Vänta, vänta, vänta. Har vi någon trä? Fuck. Har de griffat skiten? Nej! Har de griffat? Tråkigt. Så har ingen träd också. Trä! Men hur fan gick de in då? Gick de... Eller? Jag bara, hur gick de... Hur har de gått in? Nu är jag förvirrad. Hör, vänta. Jo. Han har öppnat upp dörren, men hur fan? Ja, då får vi ju sitta och vänta då. Kanske ingen idé att försöka
röjda den där. Kanske. Då har vi en sån där. Bra, det känns bra ändå att de är borta. Därför de här var jävligt, de satt och rovkampade hela tiden. De gick aldrig ut, de gick och rovkampade hela jävla fucking tiden på vipen. Vi måste ta en fixa en tvåa sen också. Den också, har den också blivit raiden? Det här är typ ryssarna som har varit i farten. Jag gissar på allt det gör. Men vänta. Alltså det går så jävla fort alltså. Men vänta, jag förstår inte. Har de gått via taket då eller vad har de? Ah okej, okay, där. Se att vi har någonting vettigt kvar. Oh. Den där måste jag lära mig. Den, oh, den också. Trean. Fast den är sönder dock. Vänta, vad? Där. Vänta, kunde jag den där? Jag kommer inte ihåg, jag måste... Jackhammers. Kom in. De där måste jag lära mig. Metal face mask. Den kan vara bra att kunna. Har vi någon trä då? Alltså jag förstår inte hur de kan... Jo, nej, nu. Tror att de har griffat den här skiten. MP5-man är sönder, men det kanske jag kan laga sen. Trean har vi här också. Vänta, men... Ja, just det, jag har ju stegen. Nå! Jag kunde ta... Det här är ditt fel, det. Vi kan gå tillbaka sen. Jag kan ju ta med oss lite så kan vi sälja lite på i shoppen. Massa tre dock. Scrapen. Fuck. Det är säkert, det finns säkert mer saker. Tror jag. Men okej, okay, så vi har blivit av med typ väldigt aktiva klaner i vårt mitt område här, eller vårt. Nu blir jag bajsnad helt plötsligt. Vi måste försöka yta, ja precis. Jag förstod det också, det. Jag vet inte om det är, vad heter de där, de här uppe som har varit och raidat. Dock. Men vi fick en del bra saker som vi kan försöka ta och lära oss sen. Ah, ja. Den där har de griffat, så där kan inte jag komma in. Så där måste man vänta på decayen. Eller ska jag försöka ta rejda skiten? Det känns inte värt det, va? Det där typ i basen full med armor. Det måste antingen se det någon på andra sidan. Eller se de här. Jag gissar på att det är de här som jag har rejdat skiten.
Men vi har fått en del ganska bra saker. Du, tills nästa vibe. Tänker jag mer på. Men vi måste ta och försöka få upp till 2:an och sen försöka få ner mer scrap till att lära oss garagedörren. Det är typ AO typ på sån här server alltså. Och jag tror merparten för varför jag blev raidad det för i tidigt, det var för att jag hade bara metalldörrar, så att jag tror inte de hade gått på min bas om jag hade haft garagedörrar typ. De går bara på liksom trä och metall liksom. Om det är liksom garagedörrar så är det att de väntar mer på att folk ska gå offline på sådana här server som jag spelar på. Vänta, är det där en helikopter? Ja, det är en Chinook. Tror det var en sån här spelare. Tyvärr. No way. Du. Sängen har inte riktigt lärt mig heller. Den där stenväggen har jag inte heller kunnat. Så de två kanske i början med kanske ska fokuseras på. Och försöka lära oss. Just det, har jag varit och kollat? Jo, jag hade väl lite i shoppen som hade blivit sålt. By the way. Ja, jag förstod att det var. Men man kan ha tur ibland med det där. Att de glömmer och stänger igen ibland. Det är lugnt. Du skulle kanske börja fundera på att sätta ut den till vändmaskin. Det är som vanligt, det är inga som har handlat. Det som är nackdelen med sådana här baser, det är att det blir ont om plats typ när man får ganska mycket saker och hur är det med Håkun då? Jag har råd med en till vändmaskin. Jag tror att vi gör den. Vilken jävla rör alltså. Vad ber till gudarna att jag har datorer och sånt där skit. Vänta, gears. Ja, det har vi tillräckligt. Det har vi gott om. Vänta, där har vi ens HQ. Där. Jag slänger bara på någonting här bara. Vad har man gjort så att man längre kan sätta i för, vad heter det? Tydligen. Va? Nej, jag sitter och mumlar. Jag är ju koncentrerad. Ja. Men vad fan? Där har vi mer. Vänta, kunde jag göra weapons? Jo. Den kunde jag göra.
Nu var det lite eko igen. Vad är det? Vänta, så kolla. Nej, vänta, vad är det? Det är någonting med OBS idag alltså. Är det någon, kan någon ha glitch eller någonting? Eko nu. Jag vet inte vad det beror på. Är det min... Vänta. What the fuck? Hur är det? Ska se om jag kan ska ändra... Alltså Streamlab hade mycket bättre på... Hur är det nu? Man hör via din mic typ eller något. Jag vet, ja. Nu hör jag lite mer också. Ska testa sen. Nu då? Det är jävla fucking bruset. Jag hör ett brus också i sidan av. Nu fungerar det. Trockeran, tack för din follow. Nu fungerar ljudet åtminstone. Trockeran, tack för din follow. Nu fungerar det ljudet åtminstone. Ebb. Så. Man hör dubbelt vissa gånger. Jag vet inte vad det beror på. Förra streamen som jag streamade, det var det inte alls någonting. Då kunde jag köra hur fan som helst. Det var en annan problem. Så att det verkar vara väldigt lite så här beroende på vilka dagar det är liksom. Tänkte jag på. Nu switchar jag över till. Har vi någonting vi kan se någonting? Jag ser ingenting. Det är helt becksvärt. Jag har ingenting att se. Vad fan är jag någonstans? Vänta typ i dagen. Stänger av det spelet. Om det kan vara det som gör det. Jag rör ingenting. Raid Shadow Legends. Oj, vad händer nu då? Åh! Men, hur är det med ljudet nu då? Hallå, hallå, hallå? Ni hör ju att det är ett brus i bakgrunden. Nu är det okej. Okay. Ja, det är lite bättre nu. Men det kommer komma tillbaka igen efter ett tag. Så vi får se hur länge det där håller i sig. Kvalitet på skiten alltså. Hur går det för dig då? Och då blir det den. Så, stänger jag av det så att jag slipper höra mig själv hela tiden. Ja, grabbar. Jag blir aldrig raidad. Åh, självförtroende. Jag hör allt möjligt här. Ja, jag vet. Det är därför jag flyttar hit där jag bor. Det är liksom lite mindre saker, PvP och sånt där skit. Vi väntar bara på att det ska bli dag. Men fan, gick jag in någonstans då? Vad fan är jag någonstans? Det undrar jag. Åker helikopter överallt.
Det är alltid så här på måndag så att de sitter och klagar på att shit alltså. Jag vet, i lördags tror jag var en massa folk som skrev när de frågade efter Vipe och allt upp. Alltså det tar ju bara en dag inför Vipe så är det folk som sitter och klagar på att de vill ha Vipe. Det är ganska konstigt det där ändå. Jag inte var det med folk som har Vipe så tidigt in på den tiden. Alltså jag måste vänta på att det ska bli bra. Jag ser ingenting. Jag har ingenting fack eller någonting. Jag är ju stor på att planera på det här så att... vi ska fixa... Nu, eller vänta, jag tyckte jag hörde... Vänta, nu ringer det. Det är inget privat nummer. Stefan Karlsson. Hej. Vad är det där? Alltså ni måste trolla hörni. Vet du vem som ringde? Du ringde ett jävla rörmokargäng här. En tjej som påstår kommer från rörmokare att det regnade från taket. Att det blivit läcka. What the fuck, har ni fått tag på numret? Ah, gud. Eller dessa jävla busringningar. Hon gjorde fel där egentligen. Hon som ringde. Hon sa ingenting i början. Hon skulle sagt företaget först. Sen hade jag kanske gått på det där. Det gjorde hon inte. What the fuck? Vad i helvete? Rasgad455, tack för din follow. Nu vet jag inte om jag vågar svara på mobilen. Åh gud. Vad är fel på folk idag? Åh gud. Jag ser ingenting. Det är mörkt, becksvärt. Becksvärt. Du. Kerstin Mann. Det är du som håller på. Abarabam, bam, bam, barabam. 24 meddelande. Noll. Bara vänta. Aj, aj, aj. Vilka människor alltså. Kan det bli dem? Du. Vänta, vi ska fixa ljudet lite mer. Okej. Okay. Så. Jag hade sänkt lite på ljudet. Kan det bli Dongo? Jag väntar. Du.
Det här är fan larvigt. Inlåst i min egen bas. Det är ju bedrägeri. Ja, jag vet. Men jag... Jag vet. Men det är ingenting jag kan göra åt egentligen. Jag fattar ju ganska snabbt att det är liksom... Att det är folk som busringer. Men det var länge sedan. Jag har ju haft det där förut. Men det har inte varit så jättemycket. Det var länge sedan faktiskt. Men så fort det kommer från något privat nummer så vet man ju liksom... Det är de som gör det där, det är ju fan sjuka individer. Men jag förstod ganska snabbt att det var någon som försökte trolla här nu. Nu kommer det bli idag igen. Som tur var så att det inte... Du skulle varit i mitt område igår. Det var ju Rinkeby 5.0. Ja. Som jag sa tidigare. Det är därför jag bor i det här området. Att jag vill ha lite lugnt. Där jag spelar på. Ja, ah, okej. Okay, vad fan? Vänta nu. Det var fel. Nu blir det idag. Men som ser jag någonting. Jag ser någonting. Det ska bli så skönt när jag får garagedörren. Här har den. Vad ska jag lära mig? Ska jag börja med den där? Jag har ju 5 så jag kan sätta i shoppen också. Och jag som farman som varit under dessa skjutningar, att du pallar med det. Jag hade väl rage-quittat för länge sedan. Wooden Wallets. Vi säljer, vad ska jag sälja Wooden Wallets för? Oj, varför kommer jag alltid åt den här stora boxen? Ah, här har vi. Scrap. Vi tar, ska vi ta 70? 75. Oj, 175. Oops. Där. Sängen skulle jag också behöva lära mig. Här har vi massa. Sängen är ganska bra kunna också. Grannan som rovkampar hela tiden så fort man... Men jag förstår ju dem. Alltså jag förstår ju dem som ställer sig där uppe. Det är som sagt, det är svårt att farma i sådana här ställen. Så jag kan ju förstå de som är så, jag kan ju förstå de som är solo som sitter och roofcampar. Det tycker jag liksom man borde kunna ha rätt att få göra liksom. Eller? Är det fel? Jag vet inte. Just det. Det här är som är så jävla jobbigt ibland. Att man måste upp och ner för att gå till varje... Ska jag till Tokappen nu? Eller to... Det är till Volkmen så måste jag gå åt det här hållet. Nej, det var fel. Jag måste. Det här är som jag menar. Varför jag bygger så här. Det är för att om de raidar min bas nu online. Jag har ju delat upp det i... vänta. I olika omgångar. Eller olika områden här. Så att det tar ju tid för dem. De vet inte exakt. Och sen kan man sprida ut roten. Så att det är... Risken att de missar det viktigaste loten typ. Men har den där ukrainska killen som anklagade mig för door camping. Ja, just det. Han blev ju förbannad på dig förut. Och vad var det där om? Han skrev i chatten hur mycket som helst förut. Jag såg att han skrev i chatten förut. Och allmänt ganska otrevlig. Fast det här blir ju enklare sen när vi får garagedörren. Om
Jag måste lägga ifrån mig vändmaskinen som sagt, fan kolla vad fan vilken väg. Var det den som var? Ja, det var den. Så, nice! Då har vi en till vändmaskin. Jag ska, jag funderar på om jag ska gå ner och försöka fixa mer, om jag ska recita lite saker. Bara bara bam bam bara bara. Jo, jag förstår att du gör det. Gillar tortyra med ditt offer. Så jag sa en helt annan plats jag bodde på. Lol. Gick han på dig då? Ah, vad jag hatar. De har gjort om att man inte kan. Skulle kunna ta med mig lite. Jag har ju 6 sådana där. Ska jag ta med mig i computer? Jag behöver inte dem där. Det är samma sak med det där också. Jag behöver metallen dock. Lol. Vi går till och recycla lite. Han gick dit. Jag gick ju på den killen, var inte hög. Nej, men ett av de flesta de från Ukraina är inte särskilt hög. Ja, de har ganska hög resa, de har sett vad Zelenska gör med sitt eget befolkning. Bam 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 balaram bam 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 du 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 papara bam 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 bam. Så kolla om det är någon mer bas som har blivit redo här. Det finns lite små baser här, varstans. Ja, den här blir redan. Så, okej, de hoppar upp den där och... Tror jag? Eller? Jo. Okej, den är inte blir redan. Tjena, Röskad. Läget? Allt bra? Vi ska se. Mining outpost, okej, det är en liten bit ifrån. Är de där som måste... Vänta, vänta. Det såg ut som att det där var ett hål. Alltså jag vet inte ens vart de bor. Jag gissar på att det är de som har raidat alla baser här. Det kan bara vara, måste vara de. Det där är typ farmingbas eller odlings... Vänta. Lol. All pro roll. Ja, det är bra med mig. Är det du som sitter och busringar, eller? Ska se om vi kan ta oss upp här på något sätt. Vänta, what the fuck? Säg att det är någonting. No! Ah, ja. Bara gå vidare. Jag tror att de har tagit det mesta. Sen kan du hoppa i... Ja, den. Ja, jag tror att han har någonting. Jag tror att de redan varit inne och tagit allt.
Du. Bam, bam, bam. Vi ska till varuhus, tänkte jag. Warehouse. Heter det varuhus på svenska? Warehouse. Warehouse. Den till, bas. Har den också blivit redan, eller? Alltså, gud. Alltså, det, alla klaner, de raidar typ 5 eller 6 på morgonen, typ. Och alltid på den här serien, det är alltid de större klaner som raidar offline, hela jävla tiden. Helt jävla sinnessjukt, alltså. Jag sitter, ibland så sitter jag och funderar på om de... att de här andra ryska klanerna sitter och... Boxit från... Ja, det där är bara en ban på dig, hörru. Jag får reporta det sen. Jag får väl ta och prata med Twitch om. Någonting är fel på den där killen, alltså. Det är bra att du meddelar det, hörru. Det är inte särskilt smart. IQ'n var inte särskilt hög på den här killen. Inte säkert hög intelligens på den här killen. Man håller sig tyst på sådana där saker. Man berättar om man sitter och hackar sig in på andras konton eller vad fan. Då är man oftast tyst med det. Men vi har ju nummer där, så vi får kolla upp det sen. Tyvärr. Det är ditt eget fel, inte mitt fel. Det är du som böjde. Bam, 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 bam. Vågar man recykla nu då? Yes. Jag behöver gearsen. Kan jag behöva sen. Är det nu man kanske får lite lugn och ro här, så man kan farma upp till saker och ting. Techcrash kan man ju få av dem där. Är det nu? Du. Bara, bara. Det fanns inte någonting här bakom, jo. Vi springer tillbaka. Ifall det skulle komma folk. Har du hittat någon Ikea-bostadie? Har du gått runt och hittat någonting, eller?
Jag funderar på om vi ska försöka få upp tvåan nu. Vänta, varför har jag den där på? Jag gissar på att den där basen har massa saker också kvar. Så att den ska vi ta sen, tänkte jag. Ska försöka fixa innan Vipern, ska vi ha garagedörren fixad. Semin kan jag. Ammon. Kläderna kanske skulle kunna vara bra kund också att lära sig. Så det är lite saker man behöver lära sig. Jag kan se med garagedörr. Men jag har ingenting, jag farmar upp det själv, det är ingenting, jag frågar inte dig om det. Det är lugnt. Om allting vill sig väl nu här med det här området, så kommer jag lätt kunna farma upp det ganska snabbt. Det blir ju alltid så här på första veckan på Forsvipen att man bara, alla går ju runt och farmar BPS typ. Jaha, okej. Okay. Nej, jag vet inte. Jag brukar inte fråga om andra folk om saker och ting. Det är jag är mer den som farmar upp det, liksom. Jag hörde någonting. Det är väl det jag tycker är mer roligare, liksom. Jag vet inte om jag vågar rejda de här jävlarna, för att det finns ju små baser. Jag kan ju gå i omgången, kanske. Det kom upp lite mindre baser medan jag var borta här, så att... Baram, bam, bam, bararam, bam, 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 bararam. Och så... Så mycket skräp jag hade kvar. SP, jag byggde upp lite under natten. Jag ska fortsätta sen, tänkte jag. Med mitt i svet jag har lite kvar. Och så kanske jag kan förebygga lite mer sen. Men det är det, blir man raidad så tidigt som jag blev, så man tappar ju lite på den punkten. Tog en halv dag och kom tillbaka efter att man hade grifat sönder den här designen. Så det tar ju tid med det, liksom. Man förlorar, liksom. Vad fan tänkte jag på nu? Just det, vi behöver metall. Jaha! Du säger det. Eller har vi någon mer? Jag skulle... Jag vet inte vad han gjorde. Han red mest på häst. Okej. Är det vanilja? Jag kan nog inte säga det, Apples. Som sagt, det är så mycket folk som syns sniper i det här spelet, så att jag brukar inte säga det längre. Om det är så att, och sen om det är någon som kommer och syns sniper, så brukar jag bara byta spel, så ni får ingenting ut av det här. På ett sätt, då är det bara byta spel som gäller. Så, ingen idé att försöka. Ni förlorar tid! På det. Ska se, vad fan gjorde jag? Jag glömde alltid bort vilken av de här... Jag la allt upp då. Vad fan... Nej! Jag har nästan råd med... Med tvåan. Varför har jag sten? Okej. Okay. Men jag vet, men jag tänker inte... Okej. Okay. Jag pallar gå ner dit och
Hon är inte outpost. Jag är för lat för det. Jag hellre farmar jag upp det själv. Riskerar att jag dör på vägen dit. Och sen ska jag ta... Sen ska jag... Anta vad jag är outpost. Outpost. Är jag blind? Vad fan är outpost? Jag är blind, Weber. Där har du den. Ska jag gå ända vägen dit och sen tillbaka för workbench. Vilket troligtvis kommer bli dödad av. När jag är på väg tillbaka. I don't think so. Vänta, vad fan är det här då? Kolla, det är ju massa bergsätt. Den här... Är det här din eller? Det där är inte min väg. Jesus. Kom upp nu, jag vet att den där är typ... Här är också en till. Va? Jag tar alltid bort de här jävla bergen som är... I alla fall de som är typ runt kring min bas. Tar jag bort fort som fan. Bam, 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 bam. Du förresten, fanns ju basen här borta. Just det, jag har ju cirka 40 sekunder kvar av. Hur var det med den här basen här då? Det var ju en massa baser här också. De är kvar. De är kvar. Det där är typ, det där måste vara klanen. Nej, det är inte mina. Jag lägger inte dem så där öppet. Om jag ska placera ut mina bags. Så där jävla öppet lägger inte mina i alla fall. Jag lägger mina bags inom busken någonting. Det är ju liksom uppenbart. Kolla. Jag gissar på ett... Jag ska få gå bit till hela andra sidan. Jag vet. Jag vet inte, det där är typ, jag vet inte om det är en arbetsskada eller spelskada man har fått efter alla dessa år som man spelar röst. Ibland. Varför jag tar ju bort omedvetet ibland att jag bara gör det liksom. Då är den där bra. Jag kan inte ta bort alla bas. Nej, inte alla, men alla som är någorlunda närheten av din bas, typ. Det är dem jag tar bort. Så jag kan inte ta bort allihopa, liksom. Då är det, det förstår jag med. Då är det liksom... Det känns ju lite onödigt, men... Är det cirka 20-30 meter i närheten av din bas, så då tar jag bort dem. Känner att Mr. Trockereran. Svårt namn. Allt bra eller? Oh, en DB. Götten, va? Ja. Jag är i alla fall sån. Jag vet inte. Jag är en sån där som alltid tar bort i alla fall. Alla gör ju inte det, men... Men alltså det är ju samma sak om det är att de har lagt ut det för att kunna raida senare, så är det lika bra att du tar bort dem. Ifall de skulle sätta upp en raidboss och sen börja komma igång. Det är liksom... Börja skjuta rocker sådär liksom. Det är väl bra att du har ett par att du har tagit bort ifall de blir counter-raidade senare liksom. Åh! Gud vad rädd jag blev. Nej, det är NPC:erna. Det är så jävla jobbiga. Men, ja. Alla är olika, eller hur?
Asma skulle jag kunna sälja också. Vänta, inte den. Hoppas de gör om de här hasmat. Ja, tack. Ja. Var det ett nytt konto eller? Som vanligt eller? Var det en av våra kära stream snipers? Ja. Jag vet inte, jag förstår inte vad de får ut av det där. Det kanske kan vara kul ibland med liksom att man gör det. Men de här är ju typ samma, är det samma gäng tror jag? Är det de där två killarna som... Jag fattar inte att de går igång på den här skiten. Det är någonting i huvudet på dem. Jag skulle tröttna för länge sedan. Med det där. Gått vidare liksom, till åtminstone till... Ah, ja. Så är det ju tyvärr. Men så är det. Så är det när man sitter och streamar. Jag tror inte att jag är den enda som drabbas utav det där. Det är nog ganska vanligt. Jag tänker mig. Tyvärr. Roll. Tur inte jag där då. Jag är så glad. Jag är så glad om man bara får liksom lära sig massa bra BP senare till nästa vibe. Det är jag nöjd med. Typ. Det är så bättre runt mig när... Tror mina grannar har vaknat nu? Lol. De är säkert väldigt uppe väldigt sent. Antar jag. Är det någon som säljer garagedörrar? Nu är vi råd till tvåan. För 40 skräp. Alltså det är så sjukt. Det är personer som inte vet vad de ska... Jag brukar sälja mina garagedörrar för 120 skräp. Minst. Och det är många som köper dem. Oavsett liksom. På förra vipen så... sålde jag 10 garagedörrar tror jag. Jo. Jo. Men ändå liksom, vad fan. Även liksom. Garagedörr är typ ett av de bättre sakerna i röst liksom. Och när det gäller försvar liksom. Det ska vara dyrt att köpa, tycker man. Men jag fattar inte varför de här inte blir raidade. Det är ju tyskar det här. De här är ju tyskar. Eller Ukraina. Jag tror att de var tyska. Jag frågade dem när de raidade mig typ. Jag var på sjön och höll på. Åh! Ah, var kommer du ifrån? Okej. Okay. Vi byter spel. Det är lugnt. Jag blir inte arg längre. Kommer de? Vad heter de? Setko. Setsuko. Var kom de ifrån tror ni? Tror ni att det där var en slump, grabbar?
Tror ni att det där var en slump? Setsuko. Eller ska jag fortsätta? Ska jag gå naken istället? Om ni tror att det där var en slump, då... ska jag reporta killen? Suspected cheater... Har. Jag gissar på ESP i så fall. ESP Allheads. Så... alltså, man bryr sig inte längre. Jag bryr mig inte för 5 öre. Om de försöker få ut någon reaktion från mig så... nope. Det är väl det här. Det här menar med att när man sitter och streamar ibland, det är sådana här människor man får stå ut med. Nu är problemet här. Kommer de komma till mig nu? Det brukar oftast vara så. Det där var ingen slump. Eller tror ni att det var... jag tror att det där var en slump, eller? Fast det kan ju vara så att de kanske såg mig på varuhuset. Varför gick de inte anfall då, liksom? Jag var ju under, typ... jag menar, de kunde ju skjuta där borta istället, men varför gjorde de inte det? Det är så där det blir. Jag får gå i omgångar istället. Jag får farma lite mindre så får man jobba sig uppåt bara. Tänk om jag hade gått och farmat 1000 skräp. Eller 500 eller något sånt där liksom. Vad tror ni? Man blir så misstänksam när man sitter och streamar sig ibland. Kolla Steam. Var det han som dödade mig? Ja, han fuskar. Den där killen fuskar. Reporta honom. Det var reportern. Ja. Alltså, det är en, ja, det ser ju på allt. Allt stämmer ju in på att han skulle vara. Men det är liksom, vad fan? Ingenting blir arg över, vad fan? Det här menar med att de får ett slags övertag på mig där. Ni såg ju, jag hann ju inte reagera alls där innan det var för sent. Nu var de, som de flesta av de här som fuskar, de är ju ganska dåliga på att kunna... han tömde en hel magasin när han fick ner mig, typ. Det är därför de fuskar, för att de är så jävla dåliga. Och han missade, han tömde, jag tror att han tömde ett helt magasin på mig innan han träffade mig. Eller de var ju två, va? De var ju två killar. Så att, ja. Jag kan inte bry mig. En vän bara, ja. Det är lugnt. Det är lugnt. Nej, men det är måndag idag. Ja, det var två, tror jag. Ja, jag vet. Jag ska gå ner och handla sen. Villa... ja, men skriv ner vad du ska ha då, så kan jag... ja, men jag ska göra det. Skriv ner, det får du göra, för jag vet inte vad du... jag vet inte heller. För mediciner. Nej, det vet jag, men jag menar maten. Kött först och spaghetti. Ja, varför inte det? Ska jag göra maten? Vill du göra maten? Du kan göra maten. Vill du att jag ska göra maten? Ja, okej. Ja, visst. När jag kommer tillbaka så skriver ni vad du ska ha för mediciner och sånt där på lapp och så här. Kan jag gå och fixa det? Det är inget problem.
Det löser vi. Du är på passet just där. Passet? Ja. Ditt pass, ja. Ja, jag förstår. Ja, det ligger här. Ja, bra. Ja. Och så ska jag hjälpa henne att fixa hennes medicin. Det löser vi. Nu är den stora frågan, kommer de komma tillbaka sen? Det är det som är... Oh, NPC. Det jag sitter och funderar på. Om de kommer tillbaka. För gör de det så då är det bara att byta spel. Däremot så vet jag inte om jag vill streama Drepa Drejlet och... Det. Såg du att de hade ju bara gjort om med Nörs nu? De har ju nörfat Nörs och in i helvete. Ah! Vänta, Bill. Au! Aj. De NPC:erna! Hatar dem. De är så dryga. Vänta, är den här rejlad? Du, de här dyker här. Limpan Pimpan. Är det en stream sniper också? Är det en ny konto där, eller? Kan du kolla upp den här killen? Jag gissar på att det är samma kille. Japp! Yes! Visst är det så. Du, den här håller på att decaya. Jag gissar på att det är den här killen som har tagit all viktig loot från en bas som blev raidad. Men vänta, what the fuck? Jag tänker inte picka en där. Jag tänker inte slösa min tid på det. Där blev raidad också. Eller vänta, det är en ny bas där. Den där var inte tidigare. Fick jag för mig. Vänta, laggar det nu? Japp. Mitt internet är på väg ner igen. Alltså, hur kan ni bli förbannade på mig? Ni kommer igen bara för att sabotera, typ. Så blir ni arga för när jag bannar er, typ. Logiken där, liksom. Mitt internet går ju ner nu, självklart. Hur kan ni bli förbannade på det? Ni sitter och bara blir jävla, så jag bannar och så blir ni sura för det. Gick du ner nu, ja? För dig? Min server gick ner här. Ja, jag vet, men det gör det. Det har hänt så förut också. Vänta, varför gick jag ner för? Jag vet inte. Jag vet inte varför jag gick ner där. Jag gissar på att det är någon som blev lite sur. Man kan ju spekulera. Bam, bam, babarara, bam, bam, baram. Bam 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 bam. Laggar inget för mig eller något? Nej, jag vet inte vad det är. Jag har inga andra spel i sin hand heller. Jag stänger av de spel som jag spelar och brukar spela på. De stänger jag av när jag streamar. Så. Det är den tiden jag streamar. Fan, de är ju tagit, de är nörsat. Jag vet inte vad det där är för någonting.
Kan det vara att det är min mix som håller på? Min... kolla. Jag har ingen tappade bilrutor. Hallå, hallå, hallå. Nu har jag ingenting. Nu blir jag timeout igen. Alltså, vad är det här? Vad händer? Nej, jag vet. Jag vet inte. Jag tror att det är min... den här håller på att gå sönder. Det måste vara den här jävla USB-kontakten som är sån här glitch eller vad den heter. Eller vad heter det? Det är... på något sätt. Så kanske är det snart dags att börja köpa en ny sån här jävla streaming-mic. Kanske. Ska jag spela lite Dead by Daylight sen? Vågar man? De har ju nerfat det här nörs nu, det. Totalt. På Dead by Daylight. Så att, men fan alltså, fan, jag vill inte spela Survivor. Det känns som att, ska jag börja streama, ska jag köra Dead by Daylight så blir ju bara enbart köra Survivor. Det tycker jag är tråkigt. Att det har blivit så att alla som sitter och streamar, de flesta som streamar det spelet, sitter och kör Survivor enbart typ. Det blir ingen kul då. För jag vet ju om att det är, man vet ju om när man kör Survivor att det är bara liksom fördelar efter fördelar typ. Är det kul? Jag finner inte det kul liksom, vi har skapat, jag vet om att... Nu... Vad fan hände där? Kanske är bara jag som tänker så, jag vet inte. Cargon. Jag gillar det spelet verkligen, jag tycker om... Jag gillar idén och alltihopa, men... Där som lyssnar bara på Survivor, inte alls på killar alltså. Det blir mer och mer åt det hållet liksom, att folk ser igenom det liksom. Och sen när man frågar Devsen liksom, men vänta, varför ger ni massa fördelar till Survivor typ på Daylight? Då säger de bara, nej men så är det ju inte. Och alla streamer, som större streamer sitter och spelar och streamar det spelet, säger tvärt emot. Och visar bevis på det liksom. Och ändå så fortsätter Devsen bara, nej nej det gör vi inte alls. Vi är bara när ni spelar så. Så galet. Det är så jävla sjukt alltså. Hur uppenbart det är liksom. Pilletrillaren. Med Fabio det. Men kanske kan köra någon. Vi kan ju köra någon timme alltså. Day by Daylight. Kan jag försöka köra. Nu är jag inte bra på det men. Om det fortsätter. Med det här. Bam bam baram barara bara bam bam. Bam bam barara bam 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 baram. Bam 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 bam. Ja, jag vet. Fast samtidigt, jag borde egentligen, om jag hade velat det så skulle jag kunna ju kanske gjort det lite mer. Det där borde jag ge med micken tänker jag på just nu. Jag kunde ha kollat upp, men hur vet man det egentligen? Kan man inte, det märker man ju så fort man sätter igång på streamen, det kan inte jag veta. Innan liksom jag sätter igång med streamen. Så att, det där får man ju räkna med ibland när man sitter och streamar ibland. Ja, sånt där skit förekommer. Men jag undrar, vem fan är det som bor här?
Den där var en liten, för, liten boss förut. Undrar vem som bor där. Det är bara skit. Vänta. Lol. Jag måste ha missat det där. Okej. Okay. Det låg ett vapen. Det låg ett vapen där. Det tar vi. Vi kan sälja den. Ska jag se, vilken är det? Är den här som är tom? Nej. Jo, det är den. Eller vänta, var det den? Var det den som bara... Nej, vi hade ju en ny. Här hittar jag en massa vapen helt plötsligt. Så här random vapen från dekade baser. Alltså nu skiter jag i om ni tycker att det här är dyra priser. Vi säljer en semin. En semin brukar ligga på... Jag brukar sälja för typ 120 typ. Eller var det där? 100 kan jag sälja för. 100 skräp. Men Stefan, du är lite girig nu. Så får de en ny skin. Då får de den här skinen också. Skit. Där. Och så säljer vi kulor. Ammo. Scrap. Mycket kulor ska, eller hur mycket ska jag sälja för? Vi tar 45. Jag tror att jag säljer pistolkulor för typ 30 någonting. Så. Icepicken. Jag tror att den gick på 50 tror jag. Du. Sen har vi hazmat. De är väldigt populära. Det är också så här 50. Där. Så då har vi tre. Då har vi tre vending machines. Med bra grejer. Resten kan vi bara slänga eller lägga någonstans. Vänta, den där tror jag. Var det där jag hade? Just det. Fan, klockan är fan 2 redan. Fan, jag vaknade ju ganska sent eller tidigt idag. Så att ska jag kommer bli tvungen att gå iväg en stund sen. Tror jag. Badam bam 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 badam bam badam bam bam badam bam badam bam bam badam badam buba buba. Jag har så gått tillbaka och kollat min kropp ens. Palla bryr mig. Tror du att det finns någonting kvar? Nej, jag tror inte det.
lär ju inte finnas någonting kvar. Nu blir det mörkt igen. I Kameruns avbytarbänk. Vänta, var det jag som la den där? Det måste vara någon annan. Kanske var jag. Så vi tar de här tunnorna. Det vi skulle behöva... Just det, hade jag inte slut på Krodoy? Vilka för mig. Jag tror att det var slut på krodorna. Bam bam barara bam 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 bam. Ja, det laggar lite. Iron Man. A goddamn man, boy. Show me those titties. Mycket grejer stopp. Det är väldigt mörkt nu. Väldigt mörkt. Jag ser ingen. I don't see anything! God damn it, boy! Man får väl mycket HQ ur dem där. Jävla fucking NPC-er. Vänta, varför lyser du på mig Per? Han lyser på mig! Det är bra att man kan känna Jimmy. Hur är det med Jimmy? Vad händer? Jimmy. Oh my god! Alltså min reaktionsförmåga är ju jättedålig idag. Tydligen. Det har varit länge, men eller det har varit ganska ofta. Jag tar dem där. Det är bra, men skolan börjar imorgon. Åh, gud vad du har längtat efter skolan, Jimmy. Matematiken. Åh, gud, yes. Knyter arm, händerna i fickan. Åh, jag har längtat till matematiken. Åh, svenskan och engelskan. Åh, sitter du där och bara ser framåt. Tänk, vänd på någonting positivt istället. Tänk positivt. Tänk så här, du får träffa dina klasskamrater och klasspolare. Det är alltid det att man vänder på det negativa hela tiden. Åh, skolan. När man har det tankegången, då blir allting blir negativt då. Testa att ha lite tvärt emot. Liksom. Ta det som positivt istället. Vänd till någonting positivt. Och inte alltid enbart på negativt. Jag ser så fram emot det. Ja! Omvänd psykologi. Du kommer må så mycket bättre av det. Jimmy. Och det är egentligen rent allmänt också. Det är liksom allt från både studier och till arbete. Att alla ska ha ju den. Om man har den inställningen så blir ju allting mycket bättre. Exempel med när vi pratar om det här med omvänd psykologi. Att när folk som jobbar... När det är exempelvis söndagar, då är det alltid folk som får söndagsångest. Men om man vänder på det rent psykologiskt och försöker tänka att det första dagen var bra, då blir allting mycket enklare på den första dagen. Vissa tycker att det är jobbigt på måndagar liksom. Men det sitter alltid sitter uppe här uppe i psyket, människans psyke liksom.
att alltid är så att vi ser negativt på måndagar för att det är liksom första dagen på veckan typ. Att det är en typ, att det är den längsta och jobbigaste dagen liksom. Om man vänder på det och ser liksom, okej, då har vi första dagen avklarad på måndag. Nu har jag 4 dagar kvar till helgen. Då får liksom, du dämpar lite. Det är ganska fascinerande att vi, de flesta männen ser negativt på, eller att man har en negativ inställning på vissa saker. Vi har bara nationella prov. Det är allting som sitter uppe i huvudet på en. Jag ser så fram emot det. Det kommer nog gå bra. Vad var nationella prov nu igen? Det var länge sedan jag gick i skolan så jag glömde. Saknar sommar lite. Det är så dåligt väder med all slags. Ja, jag håller med om det. Jag börjar känna också att nu vill jag ha lite åtminstone vårväder. Slippa den jävla slaskiga åldern, tänker jag. Kan de höra när jag laddar om? De här killarna har AKs. Men, aha. Håll den tanken, Jimmy. Är det inte typiskt så fort man går runt med P-Boy, då stämmer man på folk. Fast han kommer inte gå ut nu. För han vet säkert att jag är. Tror han kommer komma ut? I don't think so. Fuck bye. Nu tror jag att han vet. Jag vill bara ta mig förbi. Hur ofta är det man... Alltså någonting är skumt. De här jag har inte sett på hela vipen. Jag såg att de hade byggt upp en bas här. På första dagen på vipen. Sen har jag inte sett dem sedan dess jag har varit online. Och jag är online ganska mycket på den här servern. Kan det vara någon som sitter och... Fast det är en trädörr dock. Jag blir så misstänksam när man ser... Det är slutproven för grundskolan. Nice! Men det kommer gå bra, hör du, Jimmy. Det tror jag. Det kommer gå bra för dig. Nu är det bara det stora problemet här. Vad fan ska jag slänga in? Var det? Yes, det var fel. Jag tror att vi har råd med 2 nu. Det kommer att lösa sig, Jimmy. Du behöver inte vara orolig. Tusen där. Och sen var det... Där så... Gött det, bo! Jag måste tillbaka sen. På samma väg jag kom ifrån. Samma väg jag kommer ifrån. Där är 2. Om vi ska sätta in... Vi sätter 2 här, kanske.
Oj. Vad är det här för något skit? Ska jag dra, vi hörs. Ja, vi gör, Jimmy. Och kul att du tittar förbi. Jag hoppas du får en bra dag på dig. Och lycka till med skolan, hörru. Jag tror att det blir, kommer gå bra. Vi gör en bra så att se någonting. Bam parada bam parada parada bam du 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 du. Åh, jag har ju fackla. Fast spänger då, jag kommer inte kunna sätta ut. Se vad jag sätter ut den. Fan, vi måste fixa lampor. Eller vänta, har jag lampor? Nej, jag har inte lärt mig lamporna. Du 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 du. Lol. Så blir det dag precis när jag Nice. Får man plats med två stycken? Eller är det bara en man får? 43. Kan uppgradera till golvet. Hur mycket, just det, 390 skräp behöver jag till garagedörren. Egentligen. Åh, kul, en sånt där skit. Resten får vi se vad vi ska göra av med. Så gör man det bara, så går man ut och farmar. Inte mer än så. Komponenter, vad fan. Vad fan ska vi göra med det? De där kan vi recycla sen. De där är inte heller så viktiga. Däremot de där, provdoilen. Reap kanske skulle vara bra. Och ha runt där. Jag tror jag byggde lite fel på den där basen. Just det, behöver vatten. Stånd är full av vatten. Ja. Satans vatten. Mera vatten. Ursäkta, jag slänger bort det där. Jag behöver inte mer vatten. Fan, jag har fått den där rosa panten i huvudet nu. Temat. Ja, nu kommer en ny rosa panten. Med Tom Peter Sellers, som han heter. Den första som spelade honom. Ja, oh, det frislager. Så här mycket stuttering när jag springer så här. Mm.
Hör ni, jag ser, jag mimar på den där hela tiden nu. Jag har fått den i huvudet nu. Vänta, what the fuck is this? Lol. Och som vanligt så har jag ingenting att bygga på. Jo, det här går jävligt fort hörni. Vad var det snyggt sönder? Tro. Det är ingenting i här va? Nej, jag gissar väl på det. Det var ingenting i den där. Nu var det kom ifrån. Det är ljudet av. Tror att det är någon där inne eller? Jag tror inte det är någon där. Det är en flamethrower, så det var inte därifrån det var. Kan det inte varit. Och så kom någon annanstans. Det måste ha varit den där då i så fall. Kan det ju ha varit. Det är så fascinerande bland annat hur alla vet på sådana här server. Vänta, den där basen var... Den där har inte jag sett tidigare. Det är den basen där. Det här var en till bas, what the fuck? Den där såg inte jag tidigare. Gå och kolla. Så har jag... Så det där första är raidbasen då. Eller vänta, vad fan? Det är fler baser. Här. Du, här borde det vara jättemånga. Vi är på den där björnen på väg till. Lol. Visa vad de gör. Här har vi flera fucking baser. Den är vilka som bor där. Den där ser inte reda där ute för. Ja, vi drar ner till. Mycket skumma... Mycket skumma spelare på den här serien alltså. Vänta.
Var kom det där ljudet ifrån? Det är du där inne. Är det hos mig eller? Nu räddas det någonstans. Kom därifrån. Det kommer åt det hållet. Det är någon som håller på att rejda nu. Jag svär på den här björnen kommer springa in här. Jävla brorsan. Du får en cykel på köpet. Du får en cykel på köpet. Du får en cykel på köpet. Just att fucka in sådana där också. Tänk dig på början av vipen. Vad livrädd annars har varit här. När någon sitter och försöker recycla. Det här skulle aldrig fungera för mig. Stått här på i början på första timmen på vipen och står det sakta så här. Till du hör honom. Min joggebed där, han... Han vaktar mig. Han täcker upp mig. Jag fick ett 200. Allt är en bra start. Gå i omgångar, grabbar. Mina saker? Nej! Skräpen också? Nej. Är mina skräp kvar eller? Det gick helt bra. Han är samma i följd. Jaha. Och det var inte jobbigt för honom då? Han... Håll inte så noga. Lol. What the... Ja, men de tar bara det som är viktigast typ. De var ute efter skräpen, det var det de var ute efter. Det är det allt handlar om. Du kan gå ner disken, den lilla disken om du vill. Lilla disken? Det är ditt jobb. Då ska jag skriva på hur vi ska handla. Ja. Det är ju fan ditt jobb. Jag skojar bara. Jag skojar med en. Ni som blir lite kränkt av att höra lite skoj ibland. Kränkt? Nej, det kan jag inte säga. Nej, men jag streamar nu bara så vet. Så du vet om att du är med på noterna. Ja. Som man var slut. Albert eller? Nej, en annan. Ja, ah, det vet jag inte. Huset bredvid, tror jag. Ja. Ah. Om huset åt andra hållet. Och med hundarna? Nej. En annan man. Hans fru är 94 år och ska ha fått ett sånt där växelboende. Jaha, okej. Okay. Så han var väldigt glad över det. Han var så bra, klart. Jag höll aldrig på att komma därifrån. Han berättade hela sitt livshistoria om hennes med. Ah, ja.
Men det är väl bra att han får prata av sig lite. Ja, men han måste ha varit väldigt ensam under den tiden. Jo, och det är så skönt. Nu ska jag gå in och laga mig lite god mat. Och så hoppas jag att jag får sova i natt. Och hon har det säkert också bra. Ja. Jo, säkert. Så jag med. Pennan du hade. Kan du vänta en stund bara? Penna, vad lade jag den nu? Där var pennan. Åh, tack. Ska jag skriva lite grann? Jo, men fick ni någon att prata ut av sig? Ja, men det var väl det han behövde. Jag kände mig inte snäll och rädd innan man får lyssna. Det är inte lätt att vara gammal i Sverige, alltså. Den där. Ja, men vi tar det. Så kan jag göra maten då. Lite spaghetti och köttfärssås. Här är en som skriver gott offline. Där. Just don't go offline. Yes, indeed. Det är som att han inte har något bättre för sig. Ja, grabbar. Ni får inte gå offline. I den här killens logik. Hur mycket har vi kvar nu då? 390. Det är ju typ 100 skräp kvar. 130 skräp kvar. Så har vi råd med work pension. Boys. Nej, alltså jag vill bara lära mig viktigast nu att vi får garagedörren. Och sen finns det väl säkert andra. Kläderna är väldigt bra att ha. De där koffekläderna och de sakerna. De är väldigt bra att kunna lära sig. Minerna är kul, roliga att köra också på. Tycker jag. Så vi kan placera ut massa miner och sådär skit. Det blir så jävla sköna samtidigt också när man har de där garagerna så man slipper de jävla svängdörrarna. Det blir ju liksom mindre trångare liksom. Hålla på så här hela tiden. Vänta, vad fan håller jag på med? Det är att jag kommer på mig själv vad jag missar, glömmer bort ibland vad man gör liksom. Jag börjar bli boomer! Ibland. Nu hörde jag en pil. Är de tillbaka nu igen? Individerna. Det är någon utanför. Vem kan det vara? Ska vi svara på... Det är någon som skjuter med pilbåge. Jag vill inte gå runt med hasmet då. Så, det där är mer rättvist. Det var någon som sköt. Det är som inte kom där uppifrån. Det var någon som sköp mot en pil. What the fuck? Ni hörde det också va? The fuck? Min dåliga syn det bara. Är det bara jag som inbillar mig nu? Men jag tyckte jag hörde typ tre pilar kom ner på min bas. Men jag blir paranoid.
Jag gissar på, eller så är det den här killen. Det är säkert de här killarna. De har så kul! De har så roligt nu. De sitter och fnitsar tillsammans. Nästan ena håller på att runka av den andra. Så de slickar på sig. Och den goda seden. Det är så roligt. Det är så roligt. Det är så roligt. Ja, det är. Ska jag ge dig en sak? Jaha, men... Ja, du är där. Var det du som sköt? Är du som... Har du pilbåge? Det var du som sköt, antar jag. Jag vaknar. Jag undrar. Jag kommer till dig det. Åh! Vad skjuter du för? Jag är bakom dig på grund av din rygg. Det kommer bakifrån. Det, vad gör du? Det! Vad var det du ville ge mig? Åh! Autoturret! Var fan hittade du den någonstans? Nu har han bytt de här online, tror jag. Jag tog det från ena basen. Nice! De här är allmän skumma. Online. Jaha, var det din bas, jävel? Jasså! Jaha, det var du som hade byggt det. Varför sa du ingenting? Aha, det här mysteriet löste sig ganska snabbt ändå. Så det var det som bodde där. Ja, men då förstår jag. Jag sa ju det i chatten. När då? Jag såg inte att du skrev någonting om det. Mr. Einstein. Men då måste vi fan ta och farma upp det sen. Det kan vi ta sen. För turreten är ju... Det är fan AO. Den bara måste vi kunna. Vad är klockan? Fan, tiden går fort, grabbar. Jag måste chilla iväg om en halvtimme. Jag ska ner till affären, så ska till apoteket och hämta ut mina mors mediciner. Rätt. Grabbar. Förstår ni? Så man hjälper till på en sak, FN. Bam bam barada pam badam bam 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 badam. Men du kan väl redan turret, antar jag då? Kanske därför du gav mig. Du kan redan. Ska jag tillbaka till den basen, kommer nog på taket lätt, där lätt. Nice. Kan du inte den? Men jag lär mig den där. Och så kan jag göra en, så kan du... hur fan gör vi då då? Du måste ta outpost oavsett. Nej, jag menar, jag tänkte på det. Jag kom på det just nu när du sa det. Jag vet inte hur jag tänkte där. Jag tänkte fel. Det var det jag... Jag tänkte lite fel där. Vänta, just det. Höll du inte på den där basen, det kan jag. Som jag sa, jag misstänkte att det var den här killen som hade byggt den här basen. Det var han som var först på att hitta den här basen. Så byggde han upp det där. Så
säkert. Den stora frågan är, vad har han? Jag är så nyfiken. Vad kan han ha där inne? Eller har han någonting ens överhuvudtaget? Den går upp dit. Fuck! Jag tror det var... Jag är så nyfiken. Jag är för lat för att ta och fixa en sån där steg. Kanske inte är någonting alls. Du! Vänta, nu! Där öppnar upp sig nu. Metallen börjar tryta. Aha, okej. Okay. Var det du som hoppade in här? Nej. Det är någon som har nyligen varit där. Det kan vara någon som är kvar där fortfarande. Ah, ja. Nej, det var inte så mycket. Men metallen börjar... Är det du som kommer nu? Det är det skum design alltså. Jag vet inte om de har grifat den här. Här är också... Inte varför man sett, är de här aktiva? Eller tror du att de gick via taket eller? De kanske gick direkt via taket. Nu ska jag se Gles nästa bygge här. Jag ska kunna gå ner tillbaka till basen och bara fixa på stegar men... Ja, ah, jag kan farma. Jag kan ge dig lite. Du vet hur du bygger va? Jag kan ta den där wind. Ge den där wind. Här har du, här har du. Jag har 700. Jag tror att det räcker. Du ska ha lådor. Ska se om det bygger här nu. Behövde du verkligen satsa på... Helvete, jag blev bajsnödig. Tjena, Clean. Gibb. Tack för follow. Ska se om han bygger här. Åh, helvete. Jag blev så jävla bajsnödig, grabbar. Bygger ni i samma base? Nej. Han bor på en annan del av kartan. Jag bor på ett annat. Vi bor långt ifrån varandra. Men vi hjälps åt. Behöver han hjälp med någonting så hjälper jag honom. Behöver jag någonting så hjälper jag honom. Hur är det med det där, Linus? Är du i skolan? Du är med snart. Han måste ha mer stabilitet, tror jag. Fan, bygger han. Ja, fast sjuk nu. Ja, det låter ju ingen vidare. Har du feber också eller är det förkylning? Vad håller helig? Jag pratar om covid-19 här kanske. Vad i... Fan, jag bajsnade, grabbar. Hur fan tänkte du där?
Du får gå där. DS Design, alltså det här. Alltså jag blir inte lämna nu, men jag är så jävligt bajsnödig. Ah, gud grabbar, varför just nu? Nu när jag inte... Här, hoppa på mig då. Eller kan du... Hoppa på mig då. Hoppa på mitt huvud. Okej, okay, du... Där. Nu ska jag se om man tänker rätt här. Det går inte så bra va? Fan, jag måste gå och skita grabbar. Jag blir så jävla bajsnödig. Helvete. Thank you.
Oj, oj, oj. Åh, herregud. Åh, herregud. Åh, gud, det här kändes bra. Åh, vilken där. Enorm bajskorv. Ja, alldeles strax han. Här, här har du. Oh, what the fuck? Var det något mer? Lol. Ja, det här är ingen fel. Så de har alltså gått via... De har grifat sönder den här basen. Antar jag. Jag vet inte varför. Jag går tillbaka och lämnar av det här då. Kanske. Jag borde göra. Åh, gud. Vi gör så. Vad fan var det där? Det var inte bra att du var sjuk. Jag hoppas du kryar på dig då, Linus. Låt inte vidare. Och, varenda gång! Så sätter jag på en sån där för sista sekunden. Vänta, vad? Den där lådan? Jag vet inte om var den där lådan tidigare. En till bas. Eller vänta, den där var nog raidad tror jag också. Det är en sån där helig. Det är också sån där konstig bas-sign. Kan vi dra en god och hamn? Hej Elian! Allt bra? Ett snövigt minne. Vi chillar tillbaka med det här. Grabbar, det kommer inte bli så jättelång stream idag, grabbar. Så att jag kommer snart alldeles strax bli tvungen att avbryta. Som jag sa tidigare. Det är lite väldigt sent idag. Jag gick upp ganska sent idag, så att... Lite saker jag ska göra är det enda som jag måste gå iväg på och göra idag. Så att det är därför så blir det en kortare stream idag. Men vi har fått ganska mycket. Fått upp till tvåan. Lärt oss ganska viktiga bepen. Och så. Så är vi nöjd med det. Grabbar. Kanske kan ta en stream imorgon som kompensation. Jag vet inte. Får se hur jag känner mig då. Jag tycker att det var ganska liten. Grabbar. Men... sak måste göras utanför privatlivet också ibland, så att det är för ibland. Det är sånt som händer ibland, grabbar. Men grabbar, ni får ha det så jävligt bra nu. Jag ska chilla vidare. Lite så jag ska göra faktiskt. Jag funderar på om jag kan ju kanske streama imorgon. Om jag har lust. Får vi se mer då. Vi kan ropa upp alla som har valt att följa dig några stycken då. Mr. Kowalski, Trockeran, Raska, Dubbebannan, Limplumbannan, Clean Gib. Och alla ni andra som har varit inne och tittat och skrivit i min chatt eller min stream.
får önska på att det rullar på bra för er nu. Och Linus också, krya på dig nu. Hoppas du blir bättre imorgon. Nästa sim blir kanske imorgon eller på onsdag. Så att det ses så jag bara. Ha det så bra. Vi hörs mer senare. Ha det. Hejdå.